skulle lära ett bra knep om någon är tjaskig mot mig som jag var nu. Ska jag göra det? Okej, lyssna noga nu. Det här är jättebra. Det lärde jag mig bara för några dagar sedan. Det är dödspråk. Så att, om någon är tjaskig mot dig som jag var nu, då ska jag bara titta på oss här. Och ska jag säga titta. Visst är det bra? Och så bara, tycker jag så jävla cool. Det är dödspråk, betyder jävla kanyjävel. Jag tycker man så jävla bra bara såhär. Jävla kanyjävel. Och jag är med tjejer i publiken. Och tjejer, när ni kommer hem ikväll till era tråkiga pojkvänner. Och de frågar sig, jaha, hur var Gardell ikväll då? Då kan ni bara titta på dem så här. Och så är jag så här. Och när ni gör det, när ni gör det, så bara ihåg att ni måste göra så här. För det betyder jävla kaninjävel, ni får inte göra tvärtom. Ni får inte göra så här. För det betyder inte jävla kaninjävel. Utan det betyder kanin, jävla kanin. Alltså, nu är det, vad är det? Nu är det typ 2,5 månader sedan valet. Jag känner mig redan lurad. Och jag blir så arg. Alltså varje år är likadant. Varje år lovar jag mig att den här gången ska jag inte rösta. För jag tycker alla partier är lika jävla dåliga. Och så vet jag att när valdagen kommer så går jag och röstar i alla fall. För jag är så väl uppfostrad. Och så ångrar jag mig 10 sekunder senare. Och jag blir så arg. Alltså, vi är för artiga helt enkelt, hela filmen. Vi är för artiga. Men också som publik på teatern, vi är för artiga, eller hur? Vi säger inte emot, eller hur? Eller hur? Eller hur? Vi säger inte emot, eller hur? Vi sitter och godtar en massa skit från scenen fast vi egentligen bara vill skrika. Alltså, varför gör vi inte det? Alltså, det var som på teatern Dramaten för några år sedan. Visade de föreställningen Mästaren och Margarita. Där Margareta Byström skulle spela Margarita. Och i en scen skulle Margarita föreställa naken flygande på en kvast. Det hade de löst så att Margareta Byström iförd hudfärgad kroppsstrumpa sprang runt på stora scenen och ropade, jag flyger, jag flyger. Och då ringde man, fan, med reser upp och ropa, nej, Margareta. Det gör du inte. Du springer runt på Dramatens stora scen i kroppstrumpa. Men det sa man inte, som man är så väl uppfostrad, utan man satt ju så här, bravo, Margareta, bravo. Och du flyger, du flyger. Och jag blir så arg. Alltså vi är för artiga, jag tänker. Vi är för artiga, men som du då till exempel. Som du då, vi tar det som exempel. Vi tar det som exempel. Men jag tror att jag ser hur du har suttit hela kvällen. Så här, så här. Men jag tror att jag ser hur du sitter och gräver med dig. För att du har stängt ut pengar på det här. Men det är helt okej. Släpp fram din vrede. Res dig upp. Skandera. Pengarna tillbaka, det är helt okej. I min förra föreställning på besök i Mellanmjölkens land, jag vet inte för det var några av er som såg den, så fick hela publiken ställa sig upp som en man och ropa, shut up en sack. Det är bra. Det är min favoritreplik i en porrfilm. Shut up en sack. Vilket på sätt och vis också var president Clinton i ett visst läge borde ha sagt till Monica Lewinsky.
Och vet ni vad Monica Lewinsky kanske borde ha svarat presidenten? Fast vi borde vara argare. Vi borde vara arga, vi borde protestera mera. Alltså när jag var ung, redan där borde komma på protester, tycker man. Och Jonas, du är ung, du är ung. Och du flyger, Margareta, du flyger. Alltså när jag var ung, yrkesdemonstrant. Det var så härligt, vi var så negativa. Vi kunde inte ens stava till ordet ja. Varenda vecka gick i demonstrationer och skanderade slagord som slopa momsen på vaselin! Slopa momsen på vaselin! Det var härligt, det var tid. Nu ser just nu två män på andra bänk som just nu sitter där. Vaselin! Vad ska han bli det till? Alla vet ju att man ska vända vattenbaserat drivmedel. Åh, Stockholms puddingar. Ska inte ni sitta där och ha så dåliga platser? Ni ser ju bara det härifrån. Losers. Vi borde vara argare, vi borde protestera mer. Visa papparna. Jag älskar sofistikerad publik. Oj, Anders har kamera. I blixten på. Absolut. Visa papparna själv. Anders, du med, vänta. Le. Säg kaninjävel. Och Anders, nu ska du få en bild som du inte har fått förut. Vänta. Så vi behöver yrkesdemonstranter, var vi. Vi är yrkesdemonstranter och vi demonstrerar och vi ska dela slagord som Ringhals, Forsmark, Barsebäck. Hela skiten, den ska väck. Och det gick i så många demonstrationer, ibland visste vi inte ens vad vi var för eller emot. Men det gjorde ingenting. För då bara skanderar vi stoppa, krossa, vi kräver. Stoppa, krossa, vi kräver. För det passar in på allt. Alltså egentligen borde vi göra det där oftare nu också. Nu vi gör det, vi tar och övar lite slagord tillsammans. Ni skanderar det talkörer så dåligt förut, ni kan gott öva er. Fast allesammans, då måste vi först känna kontakt med er inre vrede. Känn kontakt med er inre vrede. Så, åh, jag är så arg! Er inre vrede, den sitter här i sätet så här. Och ska tränga upp genom kroppen som en omvänd fys. En fys. Åh, oh, jag är från Stockholm och jag är arg! Så klart, alla kanske inte är från Stockholm här. Åh, oh, gud vad jobbigt. Ah. Hur många är inte från Stockholm här? Upp min hand. Hur många är inte från Stockholm? Var är du från då? Södertälje. Ja, då förstår jag om du är arg. Du inte vandrar och ropar, åh, oh, jag är från Stockholm och jag är arg! Kan du ropa, jag är från Södertälje och det är inte så roligt. Men känner ni vrede nu? Känner ni vrede? Nu tar vi några slagord. Nu tar vi dem. Pengarna tillbaka. Pengarna tillbaka. Pengarna tillbaka. Det är bra. Släpp fram med vrede. En till. Stoppa, krossa, vi kräver. Stoppa, krossa, vi kräver. Det är bra. Oh, vad ni låter arga. Oh, Ska vi ta en sista nu när ni äntligen fått kontakt med er inre vrede? Ska vi ta en sista? Ja! Åh, tjejer. Åh, tjejer. Jag sa
ska vi ta en sista? Ja! Nu tar vi den! Vi är arga, inte snälla! Vi är arga, inte snälla! Vi är homosexuella! Välkomna till ett Petit Mås lilla föreställning. Komma tillbaka. Åh, herregud, när man var ung. Yrkesdemonstrant. Vad ung man var. Herregud, jag blir så gammal. Jag blir så gammal, men jag behöver inte bli gammal i bemärkelsen vuxen. Eller gammal i bemärkelsen mogen. Utan jag behöver bli gammal i bemärkelsen förstår inte hälften av Expressens fredagsbilaga. Fast jag gärna skulle vilja. Hej, min ungdom är numera mestadels kosmetisk. Jag skänker en ny innebörd åt ordet patetisk. Den här föreställningen har ett motto också förresten. Vem vill ha petting med en föredettning? Okej, det var dålig. Kollektivt bruv allesammans. Kollektivt bruv. Pengarna tillbaka. Shut up. Herregud. Apropå ni gammal. Får jag berätta en hemlighet? Lova att inte säga något någon. Mark funderar på att lyfta sig. Problemet är att han inte vet var han ska gömma ärren. Ett bra tips. Om man inte har råd att lyfta sig. Är att skratta mycket. Och hela tiden röra på huvudet så här. För då ser ingen hur gammal man är. Förresten, apropå mark, såg ni? Jag menar, såg ni löpsedlarna på Se och Hör för någon månad sedan? Jonas Gardell i tårar stod det. Och så var det en bild på mig där jag såg ut så här. Jonas Gardell i tårar stod det, Mark har hittat en ny stod det. Vad har han, sa jag? Har du inte sagt ett ljud om? Men snack om att bevara en hemlig. Så jag bara slet upp tidningen och mycket riktigt där stod det. Alltså om det står i tidningen, då måste det vara sant. Och var Jonas Gardell i tårar, Mark har hittat en ny. Och för er som inte känner till det här, kan jag berätta att ryktet säger att Mark har lämnat mig för en icke namngiven svensk pop- och musikalstjärna. Vem kan det vara? Vem kan det vara? En svensk pop- och musikalstjärna. Vem kan det vara? Så kom jag bara på det så här. Jag har det! Mark ihop med Christer Sjögren! Vart är världen på väg? När Mark ihop med en dansbandslampa. Och vad är det fel på mig? Varför är det bara Mark det går rykten om? Varför är det bara Mark som får ut och ha roligt? Varför går det inga rykten om mig? Ursäkta damen, ser inte jag ut som en tjur? Sexualitet. Händer inte saker i damens kropp nu när hon ser mig? Känner inte damen liksom så här, rahuj, rahuj, rahuj? Nej, det är bara mark. Jävla EU.
Hade inte hänt om inte hade gått med i EU allesammans, så jag vill ha pengarna tillbaka! Jajamensan, men det bästa var några veckor innan den här Se och Hör löpsedeln hade Se och Hör en annan första sida med rubriken Jonas Gardell är våldtagen. Och så hade de använt samma bild. Men det roliga var att över Jonas Gardell är våldtagen så var det en stor, stor bild på Eva och Eva som såg jätteglada ut där. Med rubriken Nu ska vi ha barn. Nej, men det här med att jag är tårar och Mark har lämnat mig till en ny och jag står troget vid min horande makes sida. Jag kan inte hjälpa det, men jag känner mig som Hillary Clinton. Och ni vet vad man säger, jojo, ingen rök utan en. Så för säkerhet skulle jag skickat Marks alla kostymer på DNA-prov. Förresten, jag hörde en sån dålig Clinton-historia häromdagen, har ni hört den? Alltså det var så att de hade frågat, gjort en undersökning i USA där de har frågat 1000 amerikanska kvinnor om de kunde tänka sig att ha sex med presidenten. 80% svarade nej, inte en gång till. Nej, men den var väl dålig. Alltså vad känner man när man hör en så dålig vits från sig? Man känner man vill ha? Det som irriterade mig mest med den här Se och Hör-historien, det var att det stod att Mark hade lämnat mig för en ung sångare. En ung sångare. I motsats till vad då? I motsats till mig. Ursäkta. Skulle jag se gammal? Rita damer, säg ärligt nu. Hur gammal ser jag ut att vara? Herregud, man märker att man börjar bli gammal. Man märker att man börjar bli gammal. När man säger att veckans höjdpunkt på tvn är Antikrundan. Alltså har ni sett Antikrundan? Alltså jag älskar Antikrundan. Ni vet Antikrundan. Det är tanter i finklänning och nypermanenta tår som står bredvid någon expert som håller på att gå igenom någon antikvariat om något slag. Och sådär. Som, tillverkningssätt. Sådär. Oj. Och ålder och intarsia och ornament. Sådär. Oj. Och bredvid stalt i tankarna så här, ja, Jag ska bara 250 kronor. Men det gör inget. Här är man märker att man börjar bli gammal. Man märker att man börjar bli gammal när man ser fram emot lördagen. Inte som kvällen man går ut och festar. Utan som dagen man har tid att tvätta. Alltså man märker att man börjar bli gammal. När man blir en sån som skriver arga lappar åt andra i tvättstugan. Jag har skrivit min första del som inte är rent efter sig ska skaffa sin egen tvättmaskinlapp. Fast jag vågar inte skriva under med eget namn. Så jag skriver under med Helga. Så jag skriver en svarslapp åt mig själv också. Bravo Helga.
äntligen ett ord i rättan tid. Undertecknat Rut. Herregud, man märker att man börjar bli gammal. När man blir glad över att se polisen patrullera i tunnelbanan. Och man flyr sig till dem så här. Robinson Martin. Alltså Robinson Martin. Alltså var han något snygg eller vad då? Alltså nu har de börjat med en ny Robinson ser på TV, men jag vet inte. Alltså tycker att det finns några problem, jag tycker det. Alltså jag säger bara en sak, jag säger bara Herman. Ja, hejsan allesammans. Ja, det är jag som är Herman. Jag har fatt gjort lilla handen. Oj, vad jobbigt var att lyfta huvudet. Är maten klar? Vill ni veta förresten vad det är för skillnad på Herman och en amöba? Jag bara skämtar, det finns inga. Nej, tacka för att jag är Robinson Martin. Jag menar, såg ni sista avsnittet av förra serien? Jag menar, såg ni sista avsnittet av förra serien? Och så alltså, Robinson Martin hade gått ner 17 kilo. Bara så här, Och alldeles brunbränd. Och så hade han kritvita tänder. För han hade gnuggat mot en palmstam. Så här, och så sa han såhär, åh det är jag som är Robinson Martin. Åh det är jag som är Robinson Martin. Herregud, det var Imma på tv-rutan hemma. Nu ser jag killarna på andra bänk igen såhär. Imma? Varför det? Han har väl nästyn gått och orkar med. Och så sa Robinson Martin såhär såhär. Om jag vinner det här ska jag hem och reproducera barn med min flickvän. Och så gjorde flickvännen slut. Martin, du kan få reproducera med mig när du vill. Ja, jag är egentligen lite kär i Robinson Martin. Rubriken Mark i tårar. Jonas har hittat en ny. Visste ni förresten om att Robinson Martin tillhör Norrmalmspolisen? Alltså det tuffaste jävla polisen i hela jävla staden. Det är som bara T-centralen, fatta. Alltså det, alltså enda sättet jag fick reda på det här, bara åk ner till T-centralen varenda kväll och hängt och precis ut som en knarkare, bara såhär. Allt för att Robinson och Martin ska ta fast mig. Men det enda som har hänt hittills att folk går förbi, pekar och viskar, titta Tommy Körberg, titta Tommy Körberg. Förlåt, det var plumpt. Jag ber om ursäkt, låt mig genast kompensera för ett mer finkulturellt skämt. Katarina Frostenson. Ja, det var det. Nu ska vi se, vad var det någonstans? Men alltså, har vi något fler tv som man kan prata om? Alltså, finns det någonting? Ah, så ska det låta. Oh, jag orkar inte prata om. Vad har vi mer på tv? På rymden. På rymden. Alltså, för att ursäkta mig, hur såg den människa ut i sin hjärna?
som kom på idén till på rymmen. Så här, vad ska vi göra för fredagsunderhållning? Vad ska vi göra? Om vi skulle kunna stänga in två killar i en telefonkiosk. Ja, det verkar kul. Och så har vi den överentusiastiska spaningsledaren också. Vad heter han då? Göran. Som säger, oh, vi har fått en titt som att de är i Östra Floby. De är i Östra Floby. De har så skyndare till Östra Floby. Och sen bilden på TV4 bil och puck och blondin som ropar, jag kör 160. Alltså, såg ni det avsnittet? Jag kör 160. Men grattis puck, och det är inte något mer kriminellt du vill erkänna än om det är dräckshämning. Jag smugglar knark. Jag har silikon i hjärnan. Jag kör 160. Nej, herregud. Varför jag aldrig skulle våga göra något så modigt som att köra 160. Nej, det är bara riktigt modiga, tuffa killar som gör det. Såna som Luke. Nej, varför jag aldrig skulle våga göra någon så modig som åka till Tenga. Eller vad den nya ön heter. Martin Ping Pong Pong. Nej, min gräns när jag ska vara riktigt, riktigt äventyrlig. Du vet såhär. När jag ska vara riktigt äventyrlig, då förvarar jag bankomatkortet. Och pappret där koden står. I samma låda. Bara Eston, I take a walk on the wild side. Fast där går en skarp och tydlig gräns för vansinnigheterna. Men så bara häromdagen försökte min lokala ICA-handlare pracka på mig giftfria tomater. Giftfria tomater. Men den valsen gick jag inte på. Det finns inget som är giftfritt nu för tiden. Allt är besprutat med DDT och skit. Vindruvor, bara som exempel. Vindruvor ska man skölja 5 gånger. Och sedan slänga. Så giftiga de. För jag lever det trygga livet. För jag är livrädd att mista det jag har. Är ni rädda att mista det ni har? Det är jag. Jag brukar inte vara det. Men sen då vaknade jag upp och upptäckte att jag var rädd. Så jag lever det trygga livet. Som har en smak av rockyklå. Novalucol. Menthol. Nivea. Solskyddsfaktor 32. Laktasyvård. Oparfumerad. Det trygga livet är till och med den djupfrysta kycklingen har en säkerhetsknapp. Det trygga livet man tagit 3-punktsbält med ABS-bromsar och airbags, blandar med fritidsresor, den förenklade självdeklarationen och Amelia, häller sedan spermiedödade glidmedel överallt samma, så vill jag i 10 minuter på medelvärme mitt i barnsäkerugnen, och skulle något ändå gå på tok om man öppet köp i 10 dagar om man bara sparat kvittot. Och det hör man! Det är så roligt att vara ute och turnera igen runt om i landet. Det är så skojigt att åka runt i Sverige. Gråtung himmel. Över Sverige. Ett domus i form av en skokartong. Ett Olens i form av en skokartong. Ett köpcentrum. Det heter alltid rubinen. Eller viol. Eller vågen. Eller spiral. Robert Wells var där på invigningen och spelade piano. Och en gång for Kristin Kaspersen förbi i sin röda TV4.
fyra bin. Då var det fest. Då var det abaji. Gråtung himmel över busshållplatsen, linjerna 1, 4 och 9 som tar en bort eller hem. Svårt att veta vilket. Svårt att skilja dem på. I fiket serveras mikrovärnpaj, liten och rund skinka och ost. Samma lilla runda paj i Sveriges alla fik. Kaffe som stått för länge på värmeplattan. En plastburk med tepåsar. Earl Grey. Svart vinbär. Och tropical frukt. Och regnet som stänker mot skyltfönstret och skymningen som sakta faller medan vi väntar på bussen eller dö. Svårt att veta vilket. Svårt att skilja dem på. Förlåt, jag glömde en sak. Jag glömde salladen. Kinakål. Strimlad och en aning bäsk. Salladen som man får till pajen som man äter i Sverige under den gråtunga himlen i väntan på Jesus. Om det inte är fest, om det inte är ett högtidligt tillfälle, då blandar man i kinakålen ner små majskorn. Små bitar av röd paprika och små, små bitar av ananas. För om något innehåller ananas, är det fest. Då är det abaji. Gråtung himmel över Sverige. Ett nederbördsområde rör sig in från väster som följs av uppsprickade molntäcke. Så redan nästa dag följs av ett nytt nederbördsområde som följs av ett lågtryck. Så är mulet väder i större delen av landet. Allvarlig visar meteorologer på sina kartor, pekar och redogör noggrant varje förändring. Ändå det bara det gråa som väller in över landet som det alltid gör. För detta är Sverige och så är det. Denna vecka gäller blå rabattkuponger på ICA. Nästa vecka gäller gula. Bussen kommer och tar oss bort eller hem. Nu stänger affärerna för ikväll. Nu stänger Domus och Olén. Nu stänger rubinen och violen, vågen och spiral. På biblioteket har de öppet längre. För Ernst Brunner ska komma dit och läsa. Förra året var det Bodil Malmsten som kom. Och hon läste så bra och så vackert. Och Bill Malmsten har varit där. Och Robert Berg. Och en gång for Kristin Kaspersen förbi. I sin röda TV4 bil. Det är mest Jesus som fattas. Kom snart, kära herre Jesus. Gå på gågatan mellan Domus och Olens. Stanna till vid köpcentret, rubinen, lyft dina händer och ge oss av din rika nåd. Du ska få sallad med kinakål om du kommer med ananas i. Det finaste vi har, abaji. Gud vad skönt. Jag älskar att läsa böckerna för det är alltid så tyst. Innan har det alltid varit så hysteriskt. Ha, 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 ha. Men så läser man böckerna och så blir det allvarligt och alldeles tyst. Tycker jag är jätteskönt. Skulle jag kunna somna? Skulle jag kunna somna om det är någon som sjunger en godnattvisa? När trollmor har lagt sina elva små troll och hungriga
sagt, jag vill inte alls sova. Fast ni sjöng bra. Fast jag vill hemskt säga att ni läser mina böcker. Ni behöver inte köpa dem om ni inte har råd med dem. Har ni inte råd att köpa dem så snor dem. Jag brukar säga att jag får ungefär 30 spänn per såld bok. Så har ni inte råd att köpa dem så snor dem och skicka 30 spänn till mig. Och jag måste bara berätta att en gång när jag var på bokmässan i Göteborg och så sa det här att om ni har inte råd att köpa dem så snor och skicka 30 spänn till mig. Så var det på hotellet på kvällen där jag bor på Parkavenyn där nere. Så kom det en liten tam fram till mig direkt hämtad från antikrundan. Ja just det, ja. Och sa så här, varsågod, här är 30 kronor. Den här boken handlar om människor som sitter med hela facit i hand över halva livet kvar att leva. Det finns ett enda villkor och det är att brinna. Men vad gör den människa som inte längre brinner? Som skuddar in i sig själv och är slocknad. I min förra föreställning så sa jag ofta så här, var inte fånge, sa jag. Var inte fånge, det är lätt att stå på scenen och säga. Var inte fånge, nu sa jag det igen, det var inte dugg svårt. Jag kan säga med rolig röst också, ska jag göra det. Med rolig röst också. Var inte fånge. Men vad betyder det? Vad betyder det i var och ens liv? Vad betyder det i mitt liv? Vad betyder det i ditt? Jag vet inte. Jag vet bara att det handlar om att jag tror att vi inte får sluta välja i våra liv. Att vi måste fortsätta att välja gång på gång på gång. På nytt och på nytt och på nytt. För om vi slutar att välja är vi döda. Och det gäller allt. Den här vill jag exempelvis, vill jag vara författare? Vill jag stå på scenen? Vill jag leva den relation jag lever? Det är också ett förhållande, det måste man välja varandra på nytt. Och på nytt och på nytt och på nytt. När tager du denna Klas Håkan till din äkta make att älska i nöd och lust tills döden skiljer er åt, frågar prästen och förväntar sig att man ska svara ja, medan man egentligen bara vill svara hur i helvete ska jag kunna veta det, prästjävel! För det gäller att välja varandra på nytt och på nytt och på nytt och på nytt. Men jag har en tatuering på axeln. Ser ni? Ser ni? Mark står det. Och det gjorde jag inte första året vi var ihop. Det gjorde jag tionde året vi var ihop. För det gäller väl att varandra på nytt. Och på nytt och på nytt och på nytt. Nu har jag en tatuering på axeln. Mark har förresten också en tatuering. Där står också Mark. Och så säger han så här. Jonas säger man till dig. Jonas att du vågar. Ja, men tänk om ni skiljer er, vad gör ni då? Ja, men då är det för helvete bara att tatuera D-A-N till Danmark. Hoppas att Danmarks jävla turistby är beredd att betala för reklamplatsen. Hela min kropp ska bli en produktplacering. Det finns ett enda villkor och det är att brinna. Då anar vi det villkor vi en gång fick att brinna. I det levandes ögonblick. Och jag menar inte att man måste göra ett totalt jävla uppror. Hur jävla psyko tror du att jag är egentligen? Jag är en människa. Jag menar inte att man måste göra ett totalt jävla uppror. Jag menar inte att man ska sluta leta i mjölkdisken efter en mjölkförpackning med en dag bättre bäst före datum, för det vore ju absurd. Men man kanske kan göra små försöksuppror. Man kanske kan inte flytta, man kanske kan tumma torrt under filtret varannan gång. Se vad som händer. För ibland måste man våga göra saker man egentligen inte vågar. För annars är man ingen människa. Utan bara en liten lort. Vet du vem som sa det? Det var Margareta Byström. Iförd hudfärgad kroppsstrump och så ropar jag flyger. Men det är klart det var Jonathan, det var Skorpan. Och en sak ni borde pröva också, det är att stå på scenen. När jag står på scenen är jag en tryggare, vackrare och roligare och friare människa än någonsin annars. Det finns ingenting jag inte vågar när jag står på scenen. Någon ska pröva? Kom igen, var inte på, någon ska pröva? Va?
damer kanske vill komma upp och dra några fräckisar. Låser kanske vill komma upp på scenen och springa runt i huset i klockstrumpan och ropa jag flyger. Du kanske vill komma upp och berätta om ditt första samlag som du drömmer om att ha en gång i en avlägsen framtid. Och är det så att du kommer upp på scenen och upptäcker att du inte har någonting att säga, så inte i hela världen heller. Nej, det är inte första gången någon står på scenen utan någonting att säga. Ja, men då har vi sett Melodifestivalen. Och jag kan vara exakt likadan själv. Jag ska berätta det absolut värsta som någonsin har hänt mig. Det absolut värsta som någonsin har hänt mig. Bara för att du ska få liksom förstå att det liksom inte är så farligt att göra bort sig. Okej? Okay? Nu. Alltså det här är så hemskt. Usch, jag vet inte varför jag berättar det här. Usch. Alltså det finns två saker jag låter mig själv att aldrig vad som än händer berätta från en scen. Och det här är en av dem. Det andra är att det finns så mycket snuskiga bilder tagna på mig ifrån min ungdom. När jag är en man med förflutet. Christer, inte du. Jag är en man med förflutet. Och nu när man blivit kändis så är ju jätterädd att de här bilderna ska dyka upp och göra skandal i någon skvallerblaska. Bara så här. Men hittills har inte kommit en enda faktiskt. Inte en enda. Och jag skickar in dem. Och jag skickar in dem. Jag skickar in dem. Men nu ska jag berätta det absolut värsta som någonsin har hört mig. Det vill säga att jag blev uppringd av pop-tv-kanalen MTV. Ni vet MTV? För några år sedan. Och de ville ha en intervju med mig. Och jag blev bara så jävla imponerad. Oh yeah! MTV vill ha en intervju med Petit Moa. Och jag bara såg framför mig en omedelbar världskarriär. Hur Madonna skulle sitta framför TV i New York och säga: oh, vem är det där som är så snygg? Och så rolig, ja. Och det tror jag känns mest över så här Östermalm. Det är att jag verkligen trodde att jag skulle få en världskarriär på en enda intervju i MTV. Så jag behöver till och med översätta alla mina texter till engelska. Just in case. Så jag hatade träslöj när jag var liten. Jag hatade att göra smörknivar. I hated them. Wooden slöjd när jag var små. And I hated to do butter knives. Och så kom jag dit och fick träffa han som skulle intervjua. Steve Blame hette han. Steve Blame. Han var känd på den tiden. Men du vet för det. Kändisar kommer och går, bara Lill-Babs består. Och Steve, han var jättekul tyckte jag. Han tuggade med öppen mun så här. Tyckte det var så himla imponerande. Alltså, för jag har så svårt att göra två saker samtidigt. Det är så svårt. Alltså, om jag tuggar tuggummi, alltså, jag får svårt till och med att komma ihåg att andas. Det är så här. Men Steve var helt coolt och tuggummi med öppen mun. Jag tyckte att jag var lite cool tillbaka mot honom. För jag kysste honom på kin till det här, ni vet, kontinentalt. Såhär, mwah, mwah, mwah. Fastnade tuggummi här. Och så började intervjun och kameran sattes på. Jag sa, yeah, shoot. I'm ready for fame. Och så började han att prata. Och så pratar han cockney-dialekt. Snabb, sluddrig cockney-dialekt. Jag förstår inte ett ord av vad han säger. Jag känner mig så här. Han låter så här. Hula, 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 hula. Jag sitter så här. Han då, hula, hula, hula. Jag tänker, jag nickar ivrigt, tänker jag kommer på. Jag nickar ivrigt så ser det i alla fall ut som om jag hänger med. Så när han sa så här, hula, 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 hula. Så börjar jag sitta så här. Oh yeah, yeah, very funny, very funny.
yeah, yeah. Interesting, interesting. Yeah. Get your point, get your point. Yeah. Och han hula, hula, hula. Och så när jag satt som bäst och Mikael, jag är väl därför. Get your point, get your point. Så tyckte jag att han hade tystnat. Han hade tystnat och tittat på mig så här. Och jag sa, jag är väl därför. Så jag var intrött. Han hade ställt en fråga. Jag har inte hört ett ord av vad han har sagt. Så jag är tvungen att säga så här, excuse me. Can you repeat? Och han hula, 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 hula. Och jag är väldigt fan, jag är väldigt. Och så tystnar ni igen och nu inser jag att jag måste bara svara någonting. Och då drabbas jag av en total blackout. Jag kommer inte på ett enda ord mer på det engelska språket. Allt jag kan tänka är jag gör bort mig på MTV. Hela världen kommer att skratta åt mig. Herman Lindqvist kommer sitta på ett café i Paris och skämmas över att vara svensk. Och så tänker jag, desperat tänker jag, kroppsspråket tänker jag, kroppsspråket är internationellt tänker jag. Jag gör en rolig grimas. Jag gör en rolig grimas, tänker jag, så förstår han att jag är rolig. Så nästa gång han säger hula, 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 då svarar jag, well you know. Och det jag säger med det här, det var väl inte så farligt. Jag överlevde, eller hur? Ja, men nu skrattar vi åt, eller hur? Va? Herregud. Ja, jag kommer ju över, eller hur, va? Kostar mig ett halvår av total dödsångest, men... Nu är det ju bra, eller hur? Du säger, det är inte så farligt att göra bort sig. Det är helt okej att göra bort sig. Det är okej att det går på tokiga. Det är till och med okej att det går fullständigt åt helvete. Jag förlorade min oskuld den 2 april 1978. Jag blev våldtagen av en gubbe inlås i en lägenhet någonstans på Södermalm i Stockholm. Alla måste börja någonstans och det var så det började för mig. Den här mannen var en reptil med en reptils kalla ögon. Efteråt när jag grät så stack han till med 2 tior som en sorts ersättning. Jag minns att jag snyftade att jag bara var ett barn för att han skulle låta mig gå. Men jag vet inte om det verkligen var sant något mer. Jag vet inte om jag verkligen var ett barn något mer. För när man inte längre är oskuld, vad är man då? Skuld. Skyldig eller icke skyldig? Skyldig, herr domare. Ja, sedan dess är jag skyldig till mitt liv och hur jag lever det. Som skyldig kan jag slåss och försvara mig. Det är mycket bättre än att vara oskyldig. Min oskuld blev kvar i en säng som luktade av gamla äckliga lakan och gammal äcklig gubbe i en lägenhet någonstans på Södermalm i Stockholm. Där kan den få vara. Min oskuld var mig till inget skydd och ingen nytta. Min oskuld var fullständigt värdelös. Bara något år senare bestämde jag mig för att bli en sån som är modig. Jag var 15 år och lät alla få veta. Men vad fanns det att förlora? Oskuld var jag ju inte mer. Och så svag, så hjälplös och så utsatt som jag var den där gången i den där lägenheten. Lovade jag mig själv att aldrig mer bli. Jag tänkte vägra vara offer.
skyldig var jag kanske. Men till vad? Till vad bestämde bara jag själv? Ja, men det är inte alla 16-åringar som kommer till första klassgymnasiet med stadsarspann. Det är inte alla 18-åringar som mönstrar i rävboa. Men det gjorde jag. Jag körde 160. Jag gick kanske lite vilse i början, men jag hade åtminstone börjat gå. Dessutom var jag tvungen att rita min egen jävla karta. Nu är det 20 år senare. Jag är inte längre 14. Jag är 35. 20 år. Över 20 år av fullständig skuld. Och jag skäms inte ett ögonblick. Faktum är att jag inte ens tror på skam. Jag tror på att vara skamlös. För detta har jag lärt mig. Frihet är inte något man får till skänks. Frihet är något man erövrar. Vi är just så fria som vi gör oss till. Vi får den plats vi tar. Där vi står idag är dit vi själva gått. Det här är vår historia och vi har rätt att vara stolta. Skyldiga är vi tveklös. Men vad vi är skyldiga till bestämmer bara vi själva. Har jag förresten berättat att jag och Mark har fått varsin pansarkanon uppkallad efter oss? Av FN-trupperna i Bosnien, de har uppkallat sina kanoner efter oss. Så skickar de en bild på sig själva också, uppställda utanför hela regementerna som gjorde honnörer. Och framför kanonerna så stod det Jonas Gardell på en och Mark Levengood på andra. Och så skrev de ett brev där de sa att det här var som en hyllning till två svenska kulturhjältar. För de menar att vi liksom de arbetar enligt mottot vuxna män gör saker tillsammans. Och vi skrev tillbaka att vi höll med på alla sätt. Vi tycker att vi har gemensamt med de fredsbevarande styrkorna från FN. Att vi viftar gärna med kanonerna. Men är försiktiga med var vi skjuter. Och det vill säga med det här är att det blir bättre. Det blir bra. Kanske för att det måste. Imorgon ska det inte längre göra ont. Det som smärtar oss idag. Det är inte så farligt att göra bort sig. Det är helt okej att göra bort sig. Det är okej att det går tråkigt. Det är till och med okej att det går fullständigt åt helvete ibland. Det är inte så farligt, är det det? Man överlever. Det är helt okej att göra bort. Man vänjer sig. Det är inte så farligt, herregud. Slappna av. Det blir bättre. Det blir bra. Imorgon ska det inte längre göra ont. Det som smärtar oss idag. Det blir bättre, det blir bra. Det är okej. Det är okej. Det är okej. Vinden stillnar framåt kvällen. Vågen planar ut på stranden. Solen sjunker ner. Är röd och stor. Hjärtan slår i mörka vatten. Lommen ropar över nejden. Inget är så farligt som ni tror. Släpp din oro, jag är här hos dig. Allting ordnar sig, allt är bra.
Blås ut ljusen, jag ska skjuta dig. Vila ut hos mig, allt blir bra. Släck din oro, jag är här hos dig. Allting ordnar sig, allt blir bra. Blås ut ljusen, jag ska skjuta dig. Vila ut hos mig, allt blir bra. Publiken, ska vi ta det som allsång? Ska vi ta det som allsång nu vi vågar göra bort och sitter längre rädda? Ska vi ta det som allsång? Och sen ni, nu tar vi den. Släpp din oro, jag är här hos dig. Allting ordnar sig, allt blir bra. Allesammans nu. Släpp din oro, jag är här hos dig. Allting ordnar sig, allt blir bra. Och nästa fras. Blås ut ljusen, jag ska skydda dig. Vila ut hos mig, allt blir bra. Allesammans nu. Blås ut ljusen, jag ska skydda dig. Vila ut hos mig, allt blir bra. Okej, allsammans från början nu, allsammans från början. Släpp din oro, jag är här hos dig. Allting ordnar sig, allt blir bra. Blås ut ljusen. Hon är helt naken och flyger och flyger. Upp i tempo för Margareta Byström. Nu tar vi den! 1, 2, 3, 4, 5. Släpp din oro, jag är här hos dig. Allting ordnar sig, allting bra. Låt ut ljusen! Låt ut ljusen, jag ska skydda dig. Vila ut hos mig, allting bra. En dörr till! Släpp din oro, jag är här hos dig. Allting ordnar sig. Lasse Berg.